Jag har en gula. Ja. Men det, vänta här nu. Du ska bara få den här. Ja. Alltså det är inte så mycket smör i den. Du kände det va? Den här dagen kan du inte äta, jag lovar. Han behöver det på rymma. Recepten var lite annan. Köttetokesset. Vanligt. Ja. Och sen så blir det lite där, lite kimchi och lululu. Ja men bara, alltså se, håll i den Lotta. Får jag fråga, du gillar julkalender va? Jag älskar julkalender. Ja du gör det. Ja jag vet. Har du inte missat någon? Jag missar ingenting. Jag älskar julkalender. Alltså det är ju faktiskt, jag vill vara med i julkalender. Om du skulle få frågan att vara med i julkalender, då kommer jag skrika ut ja. Och efter jag har gjort den här julkalendergrejen, då känner jag mig nöjd. Då kan jag liksom, så kan jag lägga av. Jag kan rucka på. Ge mig en.